Så de tipsade mig om den föreningen. Och så tittade jag på deras hemsida. Och kände att det här var min hund. Jag kände det i magen. Ja. Och ända sedan vi såg henne första gången så har det varit vi två. Det var kärlek vid första ögonkastet. Ja, det är faktiskt så. Ja. Och det var på en bild på datorn. Första ögonkastet. Hur länge sedan är det då? Jag fick henne i juni. Jaha, det är... Hon är inte så blyg egentligen. Nej. Hon är väldigt modig. Ja. Men ni trivs ihop alltså. Ja, det. Och det är så kul att följa hennes framsteg. Ja. För först var hon rädd för alla hundar som var större än henne. Ja. Men nu är en av hennes bästa kompisar en större hund. Hon leker jättemycket. Och hon tycker mest att det är läskigt med nya killar. För att det är oftast killar som inte är så snälla. Men nu har hon börjat förstå att killar och tjejer är lika snälla. Hon tycker inte att hon gör ingen skillnad så mycket längre. Nej. Men det är jätteskönt.